Då är ni välkomna till Sogeti och det som är AI för smartare möten i offentlig sektor. Det här är en syntetisk person och Daisy har aldrig funnits. Det finns ingen person som ser ut som Daisy. Tell me about the European Health Insurance Card. The European Health Insurance Card entitles you to medical and dental care while you are in an EU/EEA country or Switzerland. The card is free of charge. Men redan nu så tycker jag att vi kan se att det fungerar från A till Ö. Jag kan ställa en fråga, den tolkar den hela vägen in i en textmassa som kunskapsbas och sen få svar tillbaka på det språk som jag har ställt frågan på.